Det är bara att droppa en spak så spänner det sig själv. Förut fick vi stå och spänna, gå runt och stå på baksidan och titta på liner som skulle gå över rullar. Och det tog 2 minuter då innan man, ja, från att man hade börjat spänna tills man varit färdigspänt. Men nu tar det max 20 sekunder. Så det går ju betydligt mycket fortare.